Hej, välkommen till YouTube, och idag ska vi spela in Minecraft Let's Play, antar jag. Igen. Ja. Jag vet inte. Jag gör någonting. Ni tycker säkert att jag skriver jättedåligt. Men jag skriver bättre än er mamma. Nej, alltså. Var är du? Nu laggade det, tror jag. Va? Men förlåt, det syntes inte att jag sköt den. Det laggade. Är din hund inte död? Ja, men det är kul att ha silkesvantar, snälla. Vad ska man ha silkesvantar till egentligen? Va? När man är GM1? Men jag tror det där. Oj, kom här. Okej, men hur ska jag göra för att komma hem? Just det. Jag minns det där svarta. Vi ska gå tillbaka. Ja, det var väl det. Yay, I found it! Och vem är det som har byggt allt? Jo, jag. Och alla där är Extromas. Nej, Extromas. Och här finns våra stängningar. Och det borde vara en till Extromas-tavla. Nu blev jag besviken. Jag blev besviken. Nej. Extromas. Ja, Extromas, han är ju. Det står så. Tror jag att det var. Ja, det var så. Och ni kan gärna pinga. Ja, det är Extroman som den här tavlan är med hans tasteback. Är det någon som har griffat? Vem är det som har griffat? Det är någon som har griffat. Här, fast jag fixade det. Undrar vilken idiot det var som hade griffat. Ja, det var Hugo. Nu är det någon som har griffat igen. Okej. Extromas. Nej, du får inte. Den är så värdefull. Men där får man block av.
Vänta. Oj. Jag vet inte. Vart är du? Vad? Och jag har ett nytt skin. Jag kommer aldrig byta skin igen. För det här är så himla snyggt. Jag behövde bara ett nytt skin. Var det där? Ja, där har nog varit en gris. Sand! Om det där är sand, då är det något konstigt. Okej, det verkar vara sand. Det är typ sand uppe i luften. Vilket sandhus? Va? Jag ser inte ända dit ner. Där. Nej, jag ska köra. Jag ska hoppa ner. Och så får vi se om jag överlever. Freedom. Okej. Vad ska jag göra? Laggar din server? Nej. Jo, den gjorde det. What, vilken dålig parkour. Den här är jättelätt. Här då, jag började för 1 sekund sedan. Snart var jag klar. Och var är du? Under typ en. Jag klarar den. What? Ska man klättra upp dit? Det tar ju typ 100 år. Det där är fusk. Gör det igen. Nej! Gör det igen då. Nu ska vi sprinta här. OG-mål. Nej. What? Ser ni?